Tjena, tjena! Hallå på er allihopa! TV-team Sweden här på en tisdag kväll. Det blir en kort liten påannons och lite info. Har egentligen ingenting med fotboll att göra allting. Jag har ett extremt viktigt meddelande. Och det lyder så här. Ja, vi börjar med lite fotboll bara för sakens skull då. Berget här gjorde ju avgörande målet sist för oss. Och ja, de andra där borta, DIF, IFK och Bayern, de är helt väck. Så ni som håller på dem, ni får se fram emot nästa säsong. Jag är inte 100 på att inte Gnaget tar hem det här. Vi har jävligt dålig statistik tror jag mot Halmstad hemma. Jag vet att vi brukar vinna sista matchen i Allsvenskan när det är guld. Mjällby 2010 till exempel som har haft problem med många andra gånger. Vi vann mot AIK 5-2. SM-final 86. Vi vann mot Djurgården 7-3 88. Men i alla fall, det är gamla minnen. Nu är det så att vi behöver bara spela oavgjort mot Halmstad på lördag så är guldet tillbaka till Malmö. Och det är lite signifikativt där med Berget, vår egen norrman, vår egen viking, Jo Inge, med pistolen som har skjutit ihjäl alla de andra där och Liemannen går och knackar på där. Så jag hoppas att det är AIK bakom den dörren. Hade det varit underbart då eller? Ja, det hade det väl för oss som gillar fotboll då. Det gör ju inte min morbror i Kalmar, för han gillar bara Kalmar, men han gillar inte fotboll. I alla fall, nu är det så här att folk i Sverige har tappat förståndet. Folk i världen har tappat förståndet. Och vad menar jag med det? Vem är jag som kan säga det? Jo, jag är såklart TV-team Sweden. Och det är väldigt enkelt att säga det för mig. Därför att när alla är dårar, eller en majoritet är dårar, så länge som att de inte längre kan komma med ursäkter. Som en del blåsta idioter här på nätet som kommenterar. Alltså jag bara trycker bort det nu så ni vet det. Där är 2-3 muppar, jag bara puff bort. Puff begone som man säger. Jag har tyvärr ingen bra kamera idag. Jag har ingen mic heller så jag kör bara för att jag ska iväg. Men det är så här. Om man tittar ut och ser hur samhället ser ut. Den politiska bilden i Sverige är katastrof. Vi är ett hån. Vi är ett skämt i Sverige. Alla skrattar åt oss i världen. Så att jag menar Sverige är ett skämt i världen, förlåt. Och EU, Europa, överallt. Alltså allt går fel. Allt har vi gjort fel. Och jag orkar inte ens gå in på det. För då kan ni bara kolla på mitt förra avsnitt. Där går jag igenom lite grann vad vi har gjort för fel. Och avsnittet innan också. Eller innan fotbollsavsnittet där då. Det är pinsamt att bara 25% röstar på SD. Och AFS och de andra. Det borde vara 60-70%. För där finns det sunda förnuftet. Ni ser väl själva vad som händer. Hur kan folk säga att vår regering inte är köpt? Hur kan folk säga att regeringen runt omkring i världen inte är köpta, mutade, korrupta? Vet folk inte det? Folk tror på våra regeringar. Det är helt sinnessjukt. Ni ser väl resultatet. Så nej, men folk går omkring och lever sina vanliga liv. Allt blir sämre, allt blir värre. Och så tror de ändå att vi lever i någon sorts frihet. Vi lever inte i frihet. Det är apartheid från och med imorgon. Har ni tänkt på det? Jag ska lägga en grej här nu som ni kanske har sett. Jag vet inte om ni har sett genom Öyst eller någon annan. Men jag såg den här om dagen genom en porra som heter Nil. På kanalen som ni vet heter Humle och Dumle och Rumle. Jag lägger den där nu. Jag tänker inte länka. Jag vågar inte det eller vill inte det. Jag lägger den bara där rakt upp och ner. Det heter Tim 65 på Humle, Dumle och Rumle. Tim 65. Och då ser ni nu att jag lägger ut nu strax här. En film av en läkare som har jobbat för sprutsteringbolaget Fisen. Och han säger en sanning som är så sanning. Den är så sann. Så man kan inte säga ja men det är han som tycker det. Nej, det går inte. Det är sanningen vad han säger. Han heter MJ. Jag vill inte säga hela hans namn. Michael Jackson säger MJ. Han berättar om hela det här spektaklet. Och han säger saker som kommer att förhoppningsvis få alla er som inte har sett det att vakna på riktigt. För han lägger till att om vi inte tar in hårdhandskarna nu mot vår fejka regering. Om vi inte stoppar att det blir stearin legitimation för att få leva fritt i samhället. Då är det slut. De kommer aldrig stoppa det. De kommer aldrig sluta med det. De kommer aldrig ta tillbaka det. De kommer öka och öka och öka. Att vi kommer att behöva det för Konsum, ICA, biblioteket, allting. Bussen, taxin. Du kommer att sitta som en slav. Hemma i din lägenhet. Kanske inte ens där. Kanske kommer de hem och tänder stearinljuset till dig. I armen. Detta är långt värre än vad alla fattar.
Och när folk går omkring och säger till mig, och jag ser så fram emot att få ta min tredje stearinljus. Vad är det för människor som inte fattar vad som händer? Det är inte ens intressant att prata om ifall det är ett nyttigt eller ett bra stearinljus. Om stearinljuset brinner länge och skyddar länge och lyser länge i kroppen. Det är inte ens det handlar om nu. Det handlar om din frihet. Att du inte får lov att göra någonting i samhället om du inte gör som de säger. Du är inte fri. Och han säger så här. Våra barn och våra barnbarn kommer aldrig att få uppleva den frihet vi har upplevt. De kommer aldrig kunna ta en ryggsäck och köpa tågkort och luffa genom Europa. Sticka till Texas. Köpa en bil. Köra genom Centralamerika ner till Argentina. Ta ett flyg till Kuba och bara vara där. De kommer aldrig att få göra någonting. De kommer få sitta i sitt jävla land och aldrig kunna resa om de inte tar stearinljus 5, 6, 7, 8, 9. Är det så här vi vill ha det? Även ni som har tagit det här, ni borde stå upp för sanningen och fakta. Ni borde stå upp för friheten, inte bara i Sverige, i hela världen. Det här är bullshit som händer nu. Och det är fake news och det är äckligt köpta korrupta regeringar som gör det här. Tänk jävligt noga på vad som händer imorgon. Och vad som händer månad efter månad efter månad om det här utvecklar sig på det sättet som Michael Jackson säger på Humle, Dumle, Rumle. Det är allt jag har att säga. Det här är långt, långt värre än vad alla fattar. Jag har inte fattat exakt 100% hur sjukt det här är för en fucking idag. Kolla på det här. Gå in på Humle, Dumle, Rumle. Tim 65. Jag är skitförbannad. Hej.